också. Hejsan, nu ska vi gå in till Chocolatte som alltså är en av stadens lokala chokladbutiker. Vi ska visa vad de har. Så här kommer vi in i den jättehärliga lokalen och som ni ser så finns det ju härliga ställen och fika här på plats. Men man kan ju också beställa med online. Och kikar vi lite här i utbudet så ser vi många goda praliner. Det är faktiskt så att de har vunnit VM till och med. Och jag tycker det är lite roligt att de uppmärksammar speciella grejer, typ som när det handlar om bröstcancer. De har faktiskt gjort en pralin som ser ut som en liten, ett litet bröst. Här borta tycker jag också att det är toppen. Jag då som är intolerant på många grejer gillar ju att det finns en hörna där det är enkelt för mig att se vad jag kan äta och inte. Toppen bra helt enkelt.